som kommer fram till bordet samtidigt som mig. Mikael Damberg, finansminister. Välkommen till Agenda. Tack så bra. Elisabeth Svantesson, ekonomisk politisk talesperson för Moderaterna. Välkommen du också. Tack så mycket. Mikael Damberg, den här utvecklingen med kraftigt stigande priser, ska vi räkna med att den fortsätter? Våra prognoser visar på att vi har höga priser nu och att vi nog kommer ha den tid framöver. Men mycket talar för att inflationen kommer falla tillbaka nästa år. Men det är väldigt mycket osäkerhet i världen. Så att det vi ser nu, det är alla som firade midsommar såg att det var mycket dyrare att handla maten. Vi har sett att elräkningen är dyrare. Det är dyrare att pumpa bil, tanka bilen. Så det är klart att vi är i en helt annan situation. Och jag tror att det är viktigt att säga att då är det vissa grupper som får det väldigt tufft i den här ekonomin. Och det har vi lärt oss i historien också. Att hög inflation drabbar också fattiga människor mycket hårdare än andra. Mm. Ni har genomfört ett riktat engångsstöd till hushållen när det gäller elpriserna. En tillfällig sänkning av bränsleskatten också på grund av de energi- och bensinpriserna. Ligger det på bordet att göra något liknande när det gäller matpriserna för de som har det allra sämst? Vi har just haft en votering i Sveriges riksdag som handlade om vår budget där vi förstärkte garantipensionen. Just de pensioner som jag tror många människor inte vet om hur låga de har varit. Garantipensionen har varit under 9 000 kronor i månaden för en människa som har bott och levt i Sverige i 40 år. Men vi hörde ju Tapio Salonen också säga att den här gruppen handlar inte bara om pensionärer, det är ensamstående mammor. Jag vet, jag bara säger att vi hade det. Vi hade också ensamstående mammor med barn. Vi har ett särskilt bostadstillägg som riktas i höst till just de barnfamiljer som har det absolut tuffast. Och förra året, jag vill bara säga det, sjuk- och aktivitetsersättningen, de som har varit sjuka som inte kan jobba, vi gjorde en historisk satsning. Vi hade ju nästan ett decennium av efter släpning på inkomsterna för den här gruppen. Så att steg för steg tar vi steg framåt här. Men det blir ofta en politisk strid. För det här är vi ju inte överens om att man också ska låta de fattigaste få följa med i samhällsutvecklingen. Konjunkturinstitutet, de har räknat på vad prisökningarna i år innebär för en vanlig familj. Stigande räntor, mat och elpriser, det ger en ökad kostnad på 33 600 kronor jämfört med i fjol, menar de. Elisabeth Svantesson, borde de mest ekonomiskt utsatta kompenseras på något sätt nu? Precis som finansministern var inne på, vi röstade ju också om ett budgetförslag, två olika, där vi båda ville stärka situationen för de mest utsatta. Och den budget som gäller i år, som faktiskt jag och Moderaterna och andra partier fick igenom, där stärkte vi också äldretillägg redan i augusti. Så jag tror man ska verkligen följa den här utvecklingen nogsamt så att vi faktiskt ser till att de som har allra minst marginaler klarar detta. Men också viktigt att komma ihåg att en hel del av de prisökningar vi ser är inhemska. De beror på en politik som har förts. Man har höjt skatter med kirurgisk precision för många hushåll. Det handlar om drivmedel, det handlar om till exempel också att man har förstört elmarknaden till stor del. Elräkningarna som kom i vintras gav ju ångest till väldigt många pensionärer. Så jag tror att rulla tillbaka en del av politiken, fatta kloka, riktiga beslut. Sänk skatter på en del av det som jag nu har nämnt. Vi har drivit hårt för drivmedelsskatten till exempel och förändrade reduktionsplikt. Så att, ja, man ska både se och följa utvecklingen noga att de mest drabbade grupperna inte hamnar för illa till. Det är jätteviktigt. Men också se till att de politiska beslut som delvis har lett fram till detta kan också dras tillbaka. Mikael Damberg, vad säger du om det? Är ni medansvariga för den här inflationen? Jag skulle gärna vilja säga att jag hade så mycket makt så jag drev upp inflationen i Finland, i Danmark, i Norge, i Frankrike, i Tyskland. Hela Europa har ju hög inflation just nu så det går. Sverige har de facto några av de lägre inflationstakterna i Europa med jämförelse. Så det går inte att säga på det sättet. Däremot så har vi ju problem för vanliga hushåll idag. Man kan ju inte bortse från verkligheten. Och då tycker jag att det är rimligt att man också går in med stöttningar till hushåll. När man har Sverige ett långt land, vi behöver bilen för att klara vår vardag och ta sig till jobbet. Och då har vi gått in både med en temporär skattesänkning men också försökt driva på olika sätt att ge hushållen så mer stöd för det. Temporära insatser riktade det kan behövas, men du utesluter inte det? Nej, men verkligen. Det är ju temporära riktade insatser man ska göra, men det blir ju också en ideologisk fråga. Bara här om veckan så röstade riksdagen om trygghetspensionen som skulle ju träffa just den gruppen som tvingades gå i förtida pension, som tar ut från tidigare från pension och därmed blir riktigt fattig på ålderdomen. Moderaterna röstade nej till det, så det är också en ideologisk fråga hur man ser på de grupper som har det absolut tuffast. Det är definitivt också en ideologisk fråga hur man ser på skatter och bidrag här. Därför att vad den här regeringen har gjort nu, man har alltså höjt ungefär 46 skatter på 8 år. Många av dem som med precision träffar hushållen. Sen skickar man ut bidrag för att man ska klara av att betala skatterna.
Finansministern la fram ett riktigt dåligt förslag. Han har gjort en del bra saker också, ska jag säga. Men 1 000 kronor till alla bilägare i Sverige. Alla andra 7 partier sa att det här är dålig politik. Sänk skatten på drivmedel, förändra reduktionsplikten så att alla människor som är beroende av bilen, och låt mig det sagt att många av de pensionärer som också det här inslaget handlar om, som har små marginaler, de har en bil, de bor på landet, de är beroende av den. Och det är ju faktiskt så att dieseln var världens högsta innan Putins krig. Så att, nej, det är inte så att det här bara beror på en importerad inflation. Det är politiska beslut som har lett till prisökningar också. Och kombinationen av detta ger ju en perfekt storm när man dessutom får höga räntor, höga bolånekostnader och då mycket av det som driver inflationen är också inhemskt. Mikael Damberg. När man styr Sverige så blir det så att en del skatter höjs, en del sänks. Skattekvoten har ju de facto de senaste åren sjunkit och inte ökat. Så att det blir Moderaterna vill gärna skrämmas med att vi socialdemokrater vill höja skatten och att vanliga människor nu ska få det svårt att klara sin ekonomi. Det har inte varit historiskt sant och det är inte sant nu heller. Däremot om man tittar på det som Svantesson ändå tar upp, drivmedelsfrågan. Där har vi gått in på, jag har föreslagit och sänkt skatten till EUs miniminivå på diesel. Nu säger Moderaterna och flera andra partier att nej, vår enda chans att komma vidare är att EU godkänner en ytterligare skattesänkning. Jag har sagt att det är riskabelt. Därför att nu är vi helt i händerna på EU-beslut istället för att vi skulle kunna redan i augusti få ut pengar till de hushåll som behöver bilen för att klara sin tillvaro. Jag tycker att man lägger alla ägg i samma korg. Man riskerar att hushållen blir utan en kompensation när väldigt många människor behöver bilen. Så där har vi olika uppfattningar. Jag tycker det var oklokt gjort av Moderaterna. Får jag säga, Elisabeth Svantesson, vi ser ut att gå mot en lågkonjunktur nu. Samtidigt är inflationen hög. Vilka utmaningar skapar det där? Det ställer enormt stora krav på finanspolitiken åren framöver. Nu är det stora osäkerheter, men det finns en hel del nedåtrisker. Och om det är så att vi går in i en lågkonjunktur som fördjupas och vi samtidigt har inflation, ja, men då är det ju, och hög arbetslöshet som vi ändå har, då är vi ju i en stagflation. Det finns en risk för det, den är överhängande. Det ställer enormt stora krav på finanspolitiken att inte blåsa på inflationen. Samtidigt som om man är för expansiv, då blåser man på. Men samtidigt om man är återhållsam, då kan man också knäcka liksom, nedgången, att det blir ännu värre. Du hörde ju Tapio Salonen säga här att vi måste se till att de här trygghetssystemen följer med för att inte de som har det allra sämst ska drabbas av de här stigande matpriserna. Är det sånt du menar blir svårt att göra då när... För det kan elda på inflationen, ja, men samtidigt. Sammantaget måste finanspolitiken vara liksom balanserad så att man inte förvärrar inflation eller fördjupar lågkonjunkturen. Men det Tapio var inne på, skulle vilja kommentera någonting där som jag tycker att han missar. I den kommun där han bor, i Malmö exempelvis, är ju otroligt många människor utanför. Har levt på försörjningsstöd år efter år. De behöver hjälp att komma tillbaka i arbete. Det är det bästa vi kan göra för att stärka människors ekonomi. Så att ersättningsnivåerna är en sak, men jag vill att människor inte ska behöva leva på ersättningar utan få stöd och hjälp av både Arbetsförmedlingen, av kommuner och andra för att komma och arbeta. Mikael Damberg, risken nu med en begynnande lågkonjunktur och samtidigt kraftiga prisökningar, hur svårt blir det där? Ja, men det blir tuffare tider. Jag tror man ska räkna med det. Då har vi en styrka i att vi har starka statsfinanser så vi har muskler att kunna gå in om vi hamnar i ett mycket värre läge. Nummer 2, att vi har en stark arbetsmarknad. Vi räknar med ökande sysselsättning, minskad arbetslöshet fortsatt i år, vilket är bra, för annars hade det varit ännu värre läge. Men nu måste alla ta ansvar. Finanspolitiken måste ta ansvar och då måste man prioritera de grupper som inte klarar sin situation annars. Arbetsmarknadsparter får en tuff avtalsrörelse framför sig, men också privata företag i Sverige vill jag ha tydlig med. Det är inte läge nu att öka vinstmarginaler så att människor får ännu tuffare att klara sin ekonomi. Alla måste dra åt samma håll för att se till att inflationen inte biter sig fast, för då blir det framförallt de lågavlönade och utsatta grupperna som får betala priset. Mikael Damberg, Elisabeth Svantesson, tack så mycket för att ni kom hit.